Hej Lars Bern. Hej Lotta. Vad kul att få träffa dig. Vi har ju träffats några gånger tidigare. Ja, precis. Genom Soja på YouTube-kanalen Modiga Människor. Och jag kände ju på en gång att du talar ett språk som jag resonerar med. Mm. Och som jag också dessutom blir väldigt nyfiken på vad du vet mer. Mm. Jag vet att du är teknologidoktor, författare och du har varit företagsledare. Mm. Och du är väldigt engagerad i klimat- och hälsofrågor. Ja, det kan man säga. Ja. Och jag tänker naturligtvis att du ska få berätta lite om dig, det du känner att du vill berätta för tittarna. Och det jag vill också ta upp på det vi har pratat lite om innan här, att du var lite fundersam över det här när vi pratade om vem jag var, att du sa, men jag är ju inte vegan, sa du. Hur kommer det här gå? Ja. Och då vill jag ju då vara väldigt tydlig med, som alla vet då, att jag talar ju aldrig om vad någon ska göra, utan jag talar ju om vad jag gör. Och sen får man naturligtvis välja därifrån, så att det är absolut inget problem. Så det var ju skönt att vi hade det överstökat. Ja, ja, och det var jättebra att du tog upp det. Ja. Så att du får äta vad du vill. Och jag är jättenyfiken på vad du har att säga, för att jag har ju massa frågor. Och jag har ju tänkt att lite som att vi skulle kunna få in det här som vi pratade också om tidigare, att det blir som lite avsnitt. Och sen får vi se, saker och ting kanske går in i varandra och så. Ja. Och det får bli som det blir. Jag tänker att du kan få börja med att förklara lite vem du är. Ja, de som inte vet det. Gör jag gärna. Jag tog studenten en gång i världen i Östersund. Min hustru kommer därifrån. Då så var mitt mål i livet att bli forskare. Inom teoretisk fysik, som var mitt stora intresse då. Och det gjorde att jag sökte mig till teknisk fysik på Chalmers. Jag utbildades först till civilingenjör och sen disputerade jag på Chalmers. Det visade sig dock att jag kände nog att jag socialt inte hörde samman med de här forskarna. Som gick och släppade på institutionerna, utan jag gav mig med en gång ut i näringslivet. Mitt första jobb var på Volvo. Och därifrån så gick jag till ett jobb som vd för ett av Sveriges största konsultföretag. Idag tror jag det är det största, det var det inte då. Som då hette ABOF, idag heter det Afry. Och är börsnoterat. Det var jag som börsintroducerade på 80-talet. Där var jag vd i 10 år. Och vände det från ett ganska skakigt företag till ett framgångsrikt företag. Så jag är ganska stolt över det jag gjorde där. Efter det så blev jag koncernchef för ett stort industrikonglomerat. Som en gång i världen startades av gamle Marcus Wallenberg. Som ett incentiv. Och som ägde ett 30-tal, kan man säga, medelstora företag. Där var jag bara i 3 år, därför att jag drabbades av cancer, och en väldigt besvärlig cancer faktiskt, som gav mig svåra biverkningar och hade konsekvenser som gjorde att jag kunde inte fortsätta jobba. Jag var tvungen att genomgå svåra operationer, och därmed så bröts min karriär som företagsledare, och jag började ett nytt liv helt enkelt. Och det gjorde jag bland annat genom att jag engagerade mig i en miljöorganisation som fanns då, som heter Det Naturliga Steget. Jag gick in i Cancerfondens styrelse, och det var ett viktigt steg, därför att när jag kom in i styrelsen där så blev jag också tillfrågad om jag inte ville sitta i forskningsnämnden. Och därmed så insåg jag att ska jag göra någon insats där, så måste jag lära mig mer om medicinska frågor. Så jag började studera medicinsk vetenskap. Jag hade ju en bra vetenskaplig grundutbildning, så att det gällde bara att börja läsa vetenskaplig litteratur på det medicinska området. Som jag inte hade jobbat med tidigare.
Och det var en ganska intressant resa, för att den började med en person som hade en enorm respekt för den medicinska vetenskapen och de här professorerna i Vita Rockar. Men den dalade snabbt, vill jag säga, när jag började tränga in i den medicinska vetenskapen och till min stora frustration konstaterade att hela det medicinska området styrs utav läkemedelsindustrin. Ett industrikomplex av läkemedelsföretag och sjukvårdsinstitutioner. Och att det var ekonomiska faktorer, ekonomiska makthavare som var de som styr och ställde. Det var en väldigt trist resa att få den erfarenheten. Men jag fortsatte att intressera mig för medicinska frågor. Jag kom också att engagera som huvudman i Hjärt- och lungfonden. Och då började jag även studera. Först hade jag ju mest ägnat mig åt att studera cancer och cancervetenskapen. Men sen började jag ju då studera hjärt-kärlsjukdomar, som är ju om möjligt ett större område. Och jag konstaterade, det var ju samma förhållande där som inom cancerforskningen, att det var läkemedelsindustrin som styrde allting. Och när jag dristade mig på ett årsmöte i Hjärt-Lungfonden föreslog att man skulle starta en insamlingskampanj för forskning rörande sambandet mellan vår kost och hjärt-kärlsjukdomar, då fick jag sparken ifrån Hjärt-Lungfonden. Mm-hmm. Jag blev utkickad helt enkelt. Wow. De vill inte veta om mig längre. Så att jag trampade de här intressena på tårna. Mm. Och sen har jag fortsatt att studera vetenskap inom det medicinska området. Man kan väl säga att jag håller på med det i 25 år. Jag har läst 10 000-tals vetenskapliga artiklar. Och det summerade jag för några år sedan i en bok som fick titeln Den metabola pandemin. Den har jag gett ut i några olika upplagor. Den heter nu Coronan och den metabola epidemin. För i den sista upplagan så har jag ett avsnitt av om sambanden mellan den här coronapandemin och övrig sjuklighet. Och totalt har jag väl sålt, tror jag, 15 000 exemplar av den boken. Mm. Och det låter inte så märkvärdigt, men om man betänker att jag har gett ut den själv. Ja. Den är alltså inte utgiven på något etablerat förlag. Så är det väldigt mycket. Det är ytterst sällan som böcker som man ger ut själv säljer mer än några hundra exemplar. Precis, tanken var ju att du skulle bli utgiven av ett förlag. Ja, jag kan berätta. Det var ju när jag berättade för en bekant som är bokförläggare om mina planer på att skriva den här boken, då sa han att den vill jag ge ut. Mm. Och han fick ju då så småningom ett manus och sen satte han en flicka på och granskade det manuset. Men hon gillade inte vad jag skrev, så att hon bara hittade fel hela tiden. Och då ska man veta att innan dess hade jag gett ut 7-8 böcker och jag hade aldrig fått några anmärkningar från de språkgranskarna. Men hon hittade bara fel. Så till slut så bröt vi kontraktet, va? Och då sa jag, då ger jag ut boken själv. Mm. Och den blev som sagt en säljsuccé. Mm. Men framförallt tror jag den har betytt en hel del för väldigt många människor som har läst den. Det får jag omvittnat nästan varenda dag, vill jag säga. Mm. Folk är tacksamma för det jag har, den kunskap jag har samlat. Och boken, den har nästan 1000 referenser. Så att den som vill veta varifrån jag har fått de här idéerna hittar det väldigt lätt. Ja, det är fantastiskt. Mm. Så det är min historia, och det blev min, efter att jag då inte kunde fortsätta jobba som företagsledare, så blev det min andra karriär, kan man säga. Ja, en fantastisk karriär vad jag tycker. För att jag älskar ju verkligen det du säger, och som jag har sagt att jag resonerar så väldigt mycket med det. Och jag kan ju inte säga att jag har forskat i det, för att jag kan inte jämföra mig med dig, men på mitt sätt jag undersökt saker. Ja. Så jag också kom underfund med saker och ting. Och det jag ska vara noga med att säga, att du har ju en, ska vi säga, en ny titel, kan man säga. Du fick ju ett pris här på Bok- och mediemässan. Precis. Och det är då Bok- och mediemässans författarpris. Mm.
Det fick jag nu i lördags. Så det vill jag gratulera så mycket till. Och det är du så värd. Jo. Det var väldigt uppståndet. Så det var väldigt många som röker dig där. Och väldigt intensiv dag. Men väldigt det var väldigt trevligt att få det. Jättekul. Det är alltså den alternativa bok- och mediamässan. Mm. Det är inte den i Göteborg, utan den här var i Stockholm i lördags. Mm. Och där man kan säga alternativmedierna ställer ut. Ja. Mm. En fantastisk dag, verkligen. Det var första gången jag var där och jag längtar till nästa gång. Ja. Det var därför att, och jag kan väl berätta, det var för jag är engagerad i alternativmedier. Jag har då engagerat mig bland annat i en alternativ tv-kanal som heter SvebTV. Jag är styrelseordförande i SvebTV. Och det beror på att jag 2008 skrev jag en debattartikel i Svenska Dagbladet. Fram till dess hade jag publicerat mig ganska regelbundet i mainstream media i debattartiklar av olika slag. Och tillhörde ju då det man kan säga etablissemanget i samhället. Men 2008 så publicerade jag en debattartikel där jag kritiserade klimatalarmismen. Mm. Och då gick rullgardinen ner. Då fick jag hela det fina etablissemanget emot mig. Som började kalla mig för klimatförnekare och gav mig en massa andra epitet. Och efter det så kunde jag inte publicera mig längre. Nej. I de vanliga medierna. Jag blev utfrusen helt enkelt. Och när jag blev kontaktad av Mikael Wilgert som då hade startat SvebTV. Så tänkte jag, varför inte? Och så engagerade mig i SvebTV. Och idag så är det min huvudsakliga kanal för att nå ut i samhällsdebatten. Jag startade också en blogg som heter Antropocen där jag publicerar lite artiklar. När jag var som mest aktiv på bloggen så hade jag ungefär 20 000 besök per dygn. Mm. Idag ligger det väl kanske på 3-4. Mm. Men jag skriver inte så mycket längre, jag hinner inte med det. Nej. Och jag tänker så här, att rullgardinen gick ner, för mig talar ju för att du talar ju sanning. Jo visst, det är ju det vi vet idag. Ja, den här censuren vi har fått. Humla, det är en hund här. Ja, humlan är här. Humlan går, du får gå och lägga det där. Du trasslar in det i alla sladdar. Så, plats där. Jo, den censur vi har fått i vårt samhälle, man kunde inte ana att vi skulle råka ut för det i ett demokratiskt samhälle. Men idag så har vi ju, skulle jag vilja säga, minst lika mycket censur utav människor som uttrycker sig som man har i Ryssland och Kina. Va? Det är ingen skillnad. Va? Mm. Och den censuren, den gör ju att det finns ett väldigt behov av alternativa medier för att få ut sanningen. Verkligen. Och det intressanta, och den här censuren görs ju av så kallade fact-checkers. Mm. Media har aldrig haft fact-checkers tidigare. Men det intressanta är att fact-checkers, det började man introducera när allmänheten kunde utnyttja internet. Mm. Och det kom ut sanningar på internet som inte passade de stora ekonomiska intressena. Då anlitade man fact-checkers för att försöka tysta de här sanningarna. Mm. Så fact-checkers är alltså exakt motsatsen till vad man säger att det är. Ja. Fact-checkers är ingenting annat än ett sätt att censurera sanningar som man inte vill ha ut helt. Nej, och jag tänker censur är en sak och sen har du desinformationen. No. Det är väldigt mycket desinformation som då presenteras som en sanning. Ja. Och av de här medierna som många då väljer att tro på idag. Ja, och tar vi det medicinska området som vi har pratat om så skulle jag vilja säga det mesta som skrivs i mainstream media i medicinska frågor är falskt. Mm. Det mesta. Ja. Det är inte så att det är bara några få. Utan tveklöst de flesta artiklar ni ser i tidningar. De är tillrättalagda för att passa läkemedelsindustrins intresse. Och det är hela tiden på det sättet. Och det är professorer som uttalar sig. Och då ska man ju veta det att de här professorerna, de är så gott som alla helt beroende av pengar ifrån den här industrin. Mm. Så det skulle aldrig någonsin falla dem in att skriva någonting som stör industrins ekonomiska intresse. Nej.
Så är det. Och när man gör det till exempel då på YouTube, då kapar de tittarsiffror. Ja, de tar bort reklampengar. Jo, Swish försvinner helt plötsligt. Det är väldigt märkliga saker som händer om man inte skriver någonting som passar. Jo, precis. Och inte ens det får man ju prata om egentligen. Nej, och jag kan väl säga det att SwebTV fanns ju på YouTube i några år. Men vi blev utslängda från YouTube det är väl 1,5-2 år sedan. Och orsaken var helt enkelt att jag hade citerat två av världens absolut främsta medicinska forskare i en medicinsk fråga och på ett sätt som inte passade läkemedelsindustrin. Då slängde YouTube ut oss. Ja. Och det var alltså så solklart inte fråga om några fake news, utan det var precis tvärtom. Ja, och jag redovisade verkliga fakta från de största auktoriteterna på området. Men det passade inte läkemedelsindustrin och då blev vi utslängda. Kan man inte också säga det egentligen, att det de säger skulle man kunna bara vända helt om och säga det de säger är farligt är bra för oss. Väldigt ofta är det så. Ja, och det som är bra är väldigt ofta, då, ja, väldigt ofta så på ett enkelt sätt. Mm, mm. Ja, nej, och jag tänker så här, precis som jag sa det, att man blir utkastad, det är väl ett tecken på att man är på rätt spår. Men då är det så otroligt viktigt med de här bok- och mediemässorna där man får komma till tals. Mm. Och fler ser att det finns fler som har vaknat och tänker till precis, lite. Precis. Och att man då kan hitta communities och sådär, så det är det jag hoppas på. Ja. För det enda som jag, eller mycket av det som jag brinner för, det är ju hälsa och att man ska vara lycklig och glad och må bra och inte behöva vara rädd och sådär. Och då har jag ju då kommit underfund med just den här informationen som inte riktigt stämmer. Det är där som var så spännande när vi träffades och jag hörde att du har ju förstått det här som jag själv har varit nosat på och inte riktigt kunde sätta fingret på. Ja,